Ja, då är ni välkomna till andra programmet här i hösten 2014 då. Charlotte, hon var ju i Boråshallen förra veckan och även idag så är vi ute i samhället alltså. Vi är här vid centralstationen och det är bakgrunden här är Borås stads första cykelgarage. Och vid min sida har jag då ingenjören från tekniska förvaltningen. Du presenterar dig själv. Jag heter Glenn Jokjaho. Och du har varit involverad i det här med det här bygget? Ja, från början var jag kontrollansvarig, men sen har jag visst blivit byggledare och lite av varje, samordnare och allting. Det är så vi gör i Borås stad. Vi ger en medarbetare många uppgifter. Ja, det är många grejer som man får hoppa in på. Men jag, i alla fall Jan-Åke Claesson då på trafikavdelningen då som har drivit det från början då, och men så släppte han det när han sparkade igång det. Ja, just det. Du, är det flera andra förvaltningar som har jobbat med detta också då eller? De som har haft det praktiska utförandet är ju servicekontoret då. Och det är de som har gjort alla markjobben och även gjort den här terminalen då, nya terminalen till buss 100 här då, som hängde ihop med det här jobbet då. Och det är väl i stort sett det. Och hur är det då? Ökar antalet cyklande här i Borås stad tror du eller? Det gör det säkert i och med att man, det är ju det vi jobbar med, de här riktlinjerna för cykel, ökat cyklande och kollektivtrafik och mätare säger ju, vi har ju en tre, jag tror det är tre mätare. Och det kan man checka av om det ökar. Och det jag tror det har ökat ett antal procent. Ja, okej, det är väl bra. Vi kan väl göra som så att vi kan konstatera också att det ingår ju i Vision 2025. Och jag såg i miljömålen, där står det också ett helt kapitel om det här med cykling och så. Jag såg i researchen för det här programmet så hittade jag en podd som heter Staden. Och i nummer 15 2014 där så berättar de om cykelstaden Köpenhamn. Det dröjer väl inte länge förrän de kommer hit och pratar om cykelstaden Borås. Eller vad tror du? Ja, det är inte omöjligt. Du, jag är lite nyfiken. Ska vi ta en sväng in i lokalerna? Kenneth, han drar sig inåt här och det är lite högt steg här, men de har lovat en trappa här under förmiddagen så att alla kan komma in. Och här har vi någon, kommer det att vara bemannat under dagarna eller? Det är nog inte beslutat än, men det kan ju i framtiden vara någon som kan liksom komma hit och sköta om det några timmar antagligen. Och vi går in i den stora hallen här då, du får svepa här Kenneth över de här ställen och så. Vi ska, kan du gå fram Glenn och kolla hur funkar det här egentligen? Du har två cyklar som står där uppe redan. Man får ju dra ner den här antagligen då. Jag har sett det när de har gjort det. Det är första gången jag drar i den. Okej, man drar ner den då, ja. Så lyfter upp cykeln och så petar man upp den sen då efter. Det är bara för att man ska få ta plats med dubbelt så många. Ja just det, vi får alltså ett lager med cyklar här uppe och så har vi ett lager med cyklar under då. Hur många platser är det Glenn? Det är 38 ställ gånger 2 så att det blir 72 eller? 76. Okej. Och sen finns det vissa kostnader med detta också. Vad kostar det att ha cykeln här en månad? Det ska kosta 50 kronor tror jag och sen är väl det lite rabatt kanske om man köper ett årskort då tror jag. Ja, jag läste på någon hemsida där att det var 500 kronor för ett årskort och 50 kronor i månaden då. Du, när man kommer hit svettig och dan och har cyklat ända ifrån Dalsjöfors, vad händer då? Kan man duscha och så här? Ja, det finns ju lite ekonomi, både toaletter och dusch i anslutning här då, när man kommer in. Okej. Att man ska kunna ta en liten dusch innan tåget. Ja, innan. Var tar tåget i Göteborg? Nej, men då ska vi hit och jobba så att de tar och går upp till stadshuset och jobbar. Eller till någon av våra industrier eller butiker här i stan då.
Du, det är spännande. Är detta bara första cykelgaraget? Planeras det fler cykelgarage? Nej, jag har inte hört. Vi får försöka hoppas att detta blir fullt först. Men blir det fullt så kanske de bygger det till. Det finns ju utrymme för två stycken sådana här skepp till. Då. Det är ju ett modulsystem där som man använder, samma som man använder i skolor. Då. Så att det är bara att bygga på. Men det finns utrymmet säger bara två sådana här moduler till. Okej, okay. Ja, det är spännande. Vi får följa utvecklingen. Och så tackar vi härifrån centralstation och Borås stads nya cykelgarage. Så ses vi nästa fredag igen. Tack så roligt. Tack.